Vad tycker du om döden, doktor David? Flipp eller flopp? Döden är väl bra. Alltså, jag, jag, jag tänker, om det inte finns någon mening med döden, så varför ska man då leva? Det blir lite djupt. Uh, jag trodde du skulle säga någonting annat här. Att du var liksom lite halvmot döden i alla fall. Men det blev inte riktigt så. Nej men det, alltså, det, det var ju en väldigt öppen fråga. Och jag sa att det var djupt svar. Det var ju lite tid Det var ju kanske kvar så djupt svar. <snar> snarare, som jag menade. Jag, jag, jag hänger inte riktigt med egentligen på, på frågan. Fråga. <laughs> Fråga, vad tycker du om döden? Ja, flipp, jag flipp, flipp, flipp eller flopp? flopp. Ja. Jag vet inte. Nej men, nej, men jag menar om man, inte, om man inte dör, då skulle vi vara jävligt många. Ja, men eh, vi är redan, vi har liksom åtta miljarder. Nej men, nej, men anledningen till att jag svarade som jag gjorde, jag tror jag har med det i boken Trygghetsnarkomanernas land. Att eh, i en sekulär värld, jag tar ju det som ett problem till att man blir så här, ska vi säga, eh, trygghetsnarkoman, att man är väldigt rädd av sig. Eh, det är ju att det finns ju ingen mening med döden i en sekulär värld. Om du är djupt troende så vet du någonstans i ditt bakhuvud att du kommer till himlen, eller ja, det händer någonting efter döden, men i ett icke-troende samhälle så, så blir den meningslös. Men blir inte då livet Meningslöst, alltså, Beckett, Samuel Beckett var det väl som eh, Formulerar någonting om att kvinnan föder gränsle över en grav. Eh, det är mm. mörkt och så blänker det till och så blir det mörkt igen. Någonting ja. i den stilen. Ja. Och då i det perspektivet, alltså om livet inte leder till någonting liksom, li bortom livet. Så, mm. så, du, du talar om att döden är meningslös, men då gör inte det livet meningslöst? Jo, Eller? Men i förlängningen. Så blir, och om döden är meningslös så blir livet meningslöst. Okay. Eh, det, det är bra. För det, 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 det ni lyssnar på är, är, är hälsopodden eh, Dr David och Farbror Erik. Eh, vi ska alldeles strax prata folkhälsopolitik utifrån en fråga från lyssnerskan Angela. Och, men jag, Tänkte att det var lite kul att klämma det på pulsen där. Känna det på pulsen där utifrån att Men vad tycker du själv, flipp eller flopp? Bara säga, bara säga att utifrån att folkhälsopolitik handlar ju i hög grad om att uppskjuta döden. Mm. För, för många människor. Och på liksom någon slags snittnivå. Och så. så att vi ska prata folkhälsopolitik. är någonting. Typ folkhälsopolitik, flipp eller flopp. Ska vi prata om utifrån Andilas fråga. Men vad jag tycker om döden så Uh, ja, det är ju väldigt lätt att vara så här, så här emot den för jag vill vara med. Tänker, det kommer ett fotbolls-VM som jag inte får följa. Jag mm. uh, hate it when that happens Och vi skiter i det här med liksom lidande och, och smärta och sånt där. Som är, för det, det, det är klart att det, det är ju bara dåligt. Ja, men ska man dö så bor man gärna liksom smärtfritt och rikt liv. Och sen tjoff, men det styr man ju inte själv. Liksom. Men, men har, du, har du läst de här, det finns ju någon svensk läkare som har, har ägnat lite tid åt att uh, uh, forska på såna här nära döden uppgifter eller liksom djup, intervjuar folk som har dött inom citationstecken. Nej, det har missat. jag missat. Däremot jag, vet, jag, alltså jag känner ju till liksom begreppet nära döden upplevelser. Mm. Mm. och att, att och, och liksom det att Man ser sig själv utifrån och det är något ljus och bla. bla, bla. Men för mig så, jag ser det här bara som att på samma sätt som hjärnan ställer till med hyst när man drömmer kan den väl ställa till med hyst då. Men har, har, finns det någon, någon mer liksom spänstig take på, på det? Än? Nej, jag läste bara någon artikel om, jag kommer inte ihåg vad heter, den här läkaren. Det finns ju även ute i andra länder folk som har tittat på fenomenet att det blir ungefär samma sak. Men det förefaller vara ungefär likartade upplevelser som vid psykedeliska rus, vilket i för sig inte är särskilt konstigt. Och kanske rent biologiskt kan förklaras med att, jag vet inte om du känner till hur psykedelika fungerar. Alltså LSD och magic mushrooms och sånt här. Det släpper ut enorma mängder av signalsubstansen serotonin. Som då Eh, och, och en <här> vissa serotoninreceptorer då, som de här substanserna binder till och då får man ju lite här illusioner av eh, verkligheten, det blir eh, annorlunda. Och eh, när man läser om de här eh, nära döden upplevelserna, det är ju fullt tänkbart att när du dör så kommer du släppa ut en väldig mängd serotonin. Mm. Så det skulle kunna vara så enkelt tänker jag. Att, jo, jo att, men det kan ja. väl säkert vara, alltså, om man har lite tur så blir själva dödsögonblicket snarare en kul, dag på, en kul stund på tivoli än något oerhört fasansfullt. Ja, så förefaller det ju. Vara, att det finns någon, någon djup... Och, och släpper ut väl... Serotonin har ju en väldigt lugnande effekt. Det är ju det som är eh, idén med de här antidepressiva läkemedlen som, som då höjer serotonin. Eh, eller det, ja, det blockerar en pump mellan olika i, nerver eh, som, vars syfte är att skyffla bort serotoninet. Så att man får då mer serotonin. Uh, och, och Alldeles oavsett att det där inte alltid funkar uh, så, så blir det, syftet med det här, och serotonins uppgift är på något sätt att göra en mindre nedstämd och uh, lugnare. Uh, kan man, ändå, utan att ljuga till det allt för mycket uh, så kan man säga att det, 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 är en, det är en uppgift som serotonin har. Och om man då tänker sig att när man dör så släpps allt det där ut på en gång. så så, så är det ju en trevlig stund. Den sista stunden blir för många förmodligen rätt så angenäm. Din sista stund på jorden blir ja. då fin. Så, någonting som, som, inte, ja, som kanske tangerar eller snarare som det är lätt att associera då det vi pratar om nu till. Det finns ju spännande forskning om, om långlevnad. Det finns ju till och med spekulationer från framstående forskare på området att, att teoretiskt så skulle vi människor kunna uppnå ett evigt liv. Eh, minus rent så här statistiska grejer som kommer hända förr eller senare. Alltså, Sannolikheten är väldigt liten men man håller på i väldigt många hundra eller tusen år. Då kommer det hända att man råkar bli halshuggen av någon konstig grävskopa eller sitter på ett flygplan som bara tjoff. Och så där. Men däremot så, så finns det ju då... En, ja, om en avas, du, fly, om avas, du flyger varje dag mm. Så kommer du statistiskt sett att vara med om en flygolycka efter ungefär 20 25 000 år. Och den litteraturen då som jag hänvisar till nu. Så om vi tar bort den här typen av, av, av alltså stora risker. Som, alltså som, som man ja, tar bort den så att säga. Så att, så att man kan via att manipulera kemiska processer i kroppen. Eh, ta bort eh, eh, sjuka celler och, och stimulera reparativa enzymer och sådana saker så skulle man då kunna i princip leva i alla fall väldigt, väldigt mycket längre. Men det är inte föremålet för dagens diskussion då. Den ska vi eh, sätta igång alldeles strax efter Jingel. Men först vill jag berätta att den här hälsopodden är producerad av nyhetsmagasinet Fokus. Eh, man kan eh, spana in prenumerationserbjudanden på fokus.se slash prenumerera. Eh, och eh, jag tycker att du, doktor David, jag heter då Erik så Jag vet inte om vi kan säga det. Du sa inte det för de som eh, är nytillkomna lyssnare. Eh, men om man då vill ställa någon fråga till oss, som, i likhet med Angela som har en, undrar om folkhälsopolitik eller så. Eller bara allmänt höra av sig till oss med någon feedback. Då mejlar man till? Då mejlar man till doktor David. At fokus.se och det stavar man Det är David. Och jag heter ju då, för, för det sa jag inte heller, för nytillkomna lyssnare David Eberhard och jag är doktor David. Och du sa nu inte hela mejladressen. David at Fokus.se. Jag tror inte du fick med hela. Det, det, får, det, får, alltså, det får vi se. Alltså, vi, vi har ju haft några gånger så här att man liksom, vi får se vem som hade rätt här. Jag vet ja. inte. Okej, okay, jag säger oh. den en gång till. Nå, Dr. David ja. at Fokus.se. Ja. Det är David att Fokus.se. Det ska bli spännande. Nej men äh, folkhälsopolitik, värdet av och hur ska den gå till i så fall. Ska vi avhandla efter jingeln som kommer nu. Ja, det är Angela som skriver och eh, det är ett ganska långt väldigt välformulerat mejl. Hon tar upp eh, dels de skatter vi har på alltså cigaretter och alkohol och sånt som uppenbara exempel på folkhälsopolitik. och undrar om vi vill spekulera i, i värdet av att införa skatter även på mat som kan anses vara då mindre bra. Alltså sockerskatt. har man ju just. prövat i Danmark. Och sen så vill, vill Angela också eh, att vi ska resonera kring värdet av pekpinnar och också risken att, att vi får någon slags storbrorssamhälle som pekar ut från ett överhetsperspektiv vad som är rätt och fel och så där. Så att jag, jag, om jag säger folkhälsopolitik till dig, Dr David, eh, vad får du upp i huvudet då? Pekpinna. Utveckla. Nej, nej men alltså, jag får upp två saker. Dels får jag upp lite storebrors pekpinne-politik. Och dels inte, så, inte grundat på vetenskap. Det här är, uppfattar jag som två distinkt olika kritikpunkter. Mm. Alltså om vi säger så här, att det fanns väldigt solid vetenskap som alla vettiga kunde tro på. till exempel alltså, Det har ju funnits en massa kostdebatter till exempel vad som är farligast fett eller socker och omättat fett, mättat fett och sådär. Så, där. så att det är ju alldeles uppenbart att det är svårt att komma fram till någonting som alla är överens om. Men om det vore så, som när det gäller rökning är vi alla överens om som, som har studerat rökning, att det är faktiskt genuint farligt. Att, Absolut. Mm. Så när det är så att det finns en vetenskaplig jag vill, konsensus. Kanske, jag vill nästan använda ett ännu starkare ord. Alltså en, ja, en superstark konsensus som det vore nästan lite tossigt att vara emot. Mm. Mm. Är du fortfarande emot folkhälsopolitik då? Ja, men det där är, då? Då blir det ju... För Du pratar om pekpinnar och mm. sådana saker. Det här med pekpinnarna är ju att jag upplever att det ofta inte är grundat på just vetenskap. Och då blir det istället någon form av moraliserande politik och det är det jag menar. för att Det är klart att förbjuda arsenik i maten, kan ju vara, det är ju inte pekpinnar. Va? Om vi nu säger, här finns det extrem tydlig evidens för att det här är jättefarligt. Då tycker jag inte att det är pekpinnar längre. Problemet är ju just att det är väldigt mycket tyckande. Eller så att säga, alltså det, det, det handlar om att vissa saker är inte smakligt. Eller, alltså om du förstår vad jag menar, det, det handlar inte om vetenskap. Och det, så egentligen skulle jag inte säga att det är distinkt skillnad på de här två kritikpunkterna jag har. Men, men vad man kan säga så att folkhälsopolitik, dels handlar det om rena förbud eller åldersrestriktioner eller punktskatter. Och här är det ju ja, återigen då, jag, jag nämnde alkohol och tobak. men det är ju, och, och Om vi tar narkotika då, de, liksom, i Sverige då, det som vi kallar för narkotika, det, det är ju rakt av förbjudet. Mm. Eh. Och så finns det då, så man kan alltså jobba då med, med alltså förbud och med åldersgränser och med, med, med punktskatter. Då. Eh. Var det inte så förresten att, att man hade lyxskatt på choklad och grejer för ett antal decennier sedan i Sverige. Jag tror faktiskt det. Att ja, det fanns. osäker på det. Jag vet, ja. att, jag vet att det var skatt eller förbud på kaffe. Men det tror jag hade med tullar att göra. Okay, ja. Men det var ju, många, det var ju hundra, hundratals år sedan. En annan djupviktig viktig dimension. Alltså en viktig dimension av folkhälsopolitik. Det är ju att man kommer med rekommendationer. Det mm. handlar alltså inte om att Eh, subventionera det, det ena och eller beskatta det andra. Det Om vi tar då normala livsmedel och, och normala makronutrienter, alltså typ fett, protein, eh, kolhydrater. Så det är ju moms på allt i Sverige, det vill säga det är skatt på det. Men det är, det är inte så att eh, skattesats, momsatserna är, är så att säga eh, differentierade utifrån bedömning av eventuell farlighet då. Snabba kolhydrater beskattas med samma moms som långsamma kolhydrater. Och mättat, eh, och omättat fett samma och, och sådär. Så att De här rekommendationerna och jag bara liksom ska väldigt, väldigt ta några snabba exempel på vad det kan vara för något. Ett, ett är den här klassiska kostpyramiden eller kostcirkeln då som rullades ut i, i alla fall, västvärlden på ja, typ 70-talet. och så Som handlar om att man skulle huvuddelen av sin näring från eh, alltså spannmål egentligen. Mm. Och så skulle man ha mycket, mycket från grönsaker. så Lite högre upp hamnade liksom kött och fisk och, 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 och sen så allra högst så, så eh, jag vet inte om man fick plats med lite godis och glass och sånt där i den här kostpyramiden. Det här är en, en st stark anklagelsepunkt som formulerade sig redan då när de här eh, kostrekommendationerna formulerades. Jag tror att USA var faktiskt ledande där. Men en anklagelsepunkt var naturligtvis att det fanns liksom ingen evidens egentligen för att det skulle vara jättefarligt med fett och jättenyttigt med kolhydrater. Och en annan kritikpunkt var att det här sa man för att det var så billigt att göra de här snabba... Mm. Eller de här... Livsmedelsindustrin alltså helt enkelt. Ja, det, här var det, var, det var så, bias ska du sälja liksom kött och fisk och grejer, då, då kan du, du inte tjäna så mycket pengar. för Det är, det är, det är, det är som det knepiga värdekedjor, och det förstörs snabbt. Det har inget hylliv och så. Men om du kan kränga flingor som mm. inte kostar någonting att tillverka. Det enda du behöver lägga pengar på är reklam egentligen. Och det håller hur länge som helst på hyllan. Mm. Då var anklagelsen då, som jag menar är riktigt att det fanns en massa intressen av att nu nu låtsas vi att det här är nyttigt för då blir det bill, billig mat till folket. Och det är något som varje regim vill ha, billig mat till folket. för att ja, Ta franska revolutionen, den, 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 jag menar, har folk är för dyrt bröd eller för, för, för svårt att få tag på bröd då, då blir det rätt revolution. Liksom. Och mm. Då räcker det inte om Maria Antoneff säger... Bröd och skådespel också, det är en äldre än den franska revolutionen ja. kan vi säga. Marie mm. Antoinette sa ju de låt dem äta kakor. Eller mm. sånt där, om, hon, om hon nu sa om det. Hon nu sa det ja. men, men Så det där är, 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 är ett exempel då på sådana här riktlinjer. Och sen så, så har man ju något som kom nyligen. För några år sedan. Då kom Socialstyrelsen med, med uppdaterade kostråd. Som väckte mycket uppmärksamhet. Ett av de här råden eller riktlinjerna. Det, det, det är lite svårt att exakt säga vad skulle det här så att säga, ses som någon slags gräns eller någon slags eh, presentation av forskning och så. Men man skulle inte dricka mer än fyra glas, aldrig mer än fyra standardglas vin vid ett och samma tillfälle. Eh, ja, och, sen var det väl en vecka... alltså den, den sammanlagda dosen över en vecka var ju sänkt också från, vad var det, tio enheter till fyra. Alltså, ja, jag tror att ja, vi får, det var väldigt så att man... man, om man om man tittar på befolkningen så skulle i princip alla, eller väldigt många om du inte är absolutist, ja. så skulle du liksom kvalificeras som att du har ett alkoholproblem. Jag tror man drog ner eh, vecko... Alltså, alltså, överstag, tolera, alltså det, det, det är tolerabla sådär mm. för en man drogs ner från 14 till 10 men det, det, det låg kanske ja, kvar från 10 till kvinnor. Och någonting. Ja. Men Det, men det alltså, och är ju också en skillnad. Det måste ju vara skillnad mellan män och kvinnor för att man bryter ja. ner alkohol i olika. Så är det inte skillnad där så har du ju då följer du inte vetenskapen. Det är ju min poäng här. Att att det, det var så att Man ville på något sätt göra det lite mer jämlikt. Och då drar man ner, mm. Trots att män tål mer alkohol mm. liksom, så, mm. så, så, så drog man ner till ungefär samma. Och ska säga att standardglas, de här, jag, jag gjorde någon mer, jag skrev nog där och det var väl, vi snackade väl om att drack man två flaskor vin i veckan så skulle det vara liksom dåligt. Och Det, det är ju någonting man gör i, i stora delar av alltså liksom i runt Medelhavet. Så det är, det är inget konstigt alls att dricka två, två flaskor vin i veckan. Men sen så, så sa man också, i, i det som jag tyckte var väldigt absurt var att man la in klimathänsyn i kostråden också. Mm. För att om det är så att man ska komma med rekommendationer, råd från myndigheter. Då han, utifrån vad man ska äta och dricka. Det, det rimliga är väl då att man tar fram då... Ja, ja, men man får ju ha ett, några råd som då är kopplade till hälsa och sen kan man ju ha andra råd som är kopplade till klimat men du kan inte blanda ihop dem. Uh, så att, nej, men Det här är ju någonting jag tog upp också i boken Trygghetsnarkomanernas land där, man tittade på, där jag tittade på då Livsmedelsverkets rekommendationer kring vad kvinnor skulle äta och inte äta när de är gravida. och Det intressanta är att man, om man tittar på det så ser man svenska rekommendationer, franska rekommendationer, tyska rekommendationer. De ser helt olika ut. Så det finns ju ingen enhetlighet i det här. Eh, vilket ju man absolut kan absolut eh, sammanfatta att ja, det finns ingen konsensus för gäller det här. Det här är bara moraliserande tips. I bästa fall med lite vetenskaplig bäring. Men om du tar de här kostråden som då vi är uppvuxna med, både du och jag. De har ju kommit... Alltså det är ju det är helt fel, kan ja. man ju sammanfatta det. det är väldigt enkelt. Och då, och då har vi ändå lärt, jag fick ju lära mig i lågstadiet, det här med kostcirklar och pyramider och så här som vi liksom matade med. Så jag, jag tycker, kommer tillbaka till att när det kommer till folkhälsopolitik, ja, eh, vissa saker är jätteskadliga, men för att man överhuvudtaget, om nu staten ska lägga sig i vad folk äter och dricker eller tar för andra substanser, så måste det finnas väldigt mycket hard facts och det saknas hard facts. En ens Intressant sak tycker jag med gravida kvinnor det är ju den här väldigt, väldigt starka avrådan mot alkohol. Det är ju inte grundat i att det skulle bli en massa alkohol i bröstmjölken för eh, ammande kvinnor. Nej, det tog jag ju upp som eh, ett exempel i Trygghetsnarkomanens land. Att om du tittar på då, om du ser att du blåser två promille och då är du jättebrusad om du blåser två promille. Då har du två promille alkohol i bröstmjölken ungefär. Vilket är mindre än vad filmjölk innehåller. Ja. Det här rådet är ju då det är inte så här, bort i tok utifrån att man tänker att nu ska vi säga till kvinnorna att inte dricka med mamma för man vill inte att kvinnorna ska vara fulla och snubbla och tappa barnet och sådär. Det, det, det kan man ju absolut säga till folk. Men då, blir det, då, men då, då liksom, låtsas man om att det farliga här är, är substansen i sig medan det, det farliga är då eventuellt och då det beteende det kan leda till. Liksom så att, och det, då, då blir det ju det här att, att man alltså som, som ska säga, mottagare av budskapen ska man liksom göra någon slags tolkning och så där. Och, och när, när man då lär sig att liksom allt det de säger inte stämmer, då är det ju fara värt att man inte lyssnar även på de goda råden. Ja, men det, det här är ju återkommande, det är ju samma som de här. Nu skrev jag ju någon eh, i, i våras en liten, eh, vad heter det, någon form av eh, populärvetenskaplig genomgång av nikotinets effekter på hjärnan. Eh, vilket eh, och Det finns eh, också andra som har skrivit nikotinets inverkan på kroppen. Eh, eh, och det är ju ett exempel då är ju tobakspolitiken där det är bortom varje rimlig tvivel att rökning är något av det farligaste man kan hålla på med. Men istället för att minska rökningen så vill man bekämpa all tobaksanvändning. när det de facto är så att nikotin som substans, den är beroendeframkallande men den har väldigt begränsad negativ effekt på både kropp och hjärna. Eh, så det, Nikotin i sig är inte jätteskadligt, snarast jämförbart med kaffe. Eh, och Det enda rimliga utifrån ett eh, skulle jag säga vetenskapligt perspektiv det är att man är om man nu ska föra en folkhälsopolitik, då ska man kraftigt försvåra rökandet och kraftigt förenkla snusandet eller något annat sätt att få i sig nikotin. Därför det ser man ju, bara det faktum att vi i Sverige har snus innebär att vi har alltså 5 procent daglig rökare i Sverige, vilket är exceptionellt lågt jämfört med hela EU där man ligger runt 20 procent eller 25 procent. Då. Eh, och den enda rimliga förklaringen är att vi faktiskt traditionellt sett snusar i det här landet. Eh, och, så, och Dessutom eh, så har man gått från lössnus till påsnus som gör att även kvinnor snusar numera. Annars är, är ju eh, det vita snuset skulle jag säga den optimala sättet, för det är liksom inte grisigt och äckligt eh, alls. Och, och därmed, det är ju fortfarande så i Sverige så så är det ju så att det är fler kvinnor som röker än män. Men om, vi hade, om, man, om man snusade på samma sätt som i Sverige, det skulle rädda 250 000 liv årligen i EU. Om EU hade infört detta istället för att förbjuda snusande. Så uttrycket fint som snus, det finns någonting så att säga i det? Absolut. Men ska gå vidare här för att, för att vi, vi har ju pratat om, om just snusets förtjänster versus, versus rökning eh, tidigare i podden. Robert F Kennedy Jr eh, som ju kandiderade, eh, drev en kandidatur för att liksom, först ville han bli demokratisk presidentkandidat och så funkar det inte och det. Han vann med Trump här va? Och sen så skulle han kandidera som oberoende. Ja. Och han hade ganska höga, alltså för att vara så att säga en tredje part, höga siffror. Han var uppe upp över 10% i vissa mätningar. Sen, sen ballade det ur och sen så nyligen så avbröt han sin kampanj och har gett sitt gillande, sitt endorsement då till Donald Trump. och han har... Vilket det du... Bara det skulle vi ha tagit upp i förra avsnittet, för det är ju rätt fascinerande. Ja, uh, uh, <laughs> vi talade men... om trump arrangements. In men, men jag såg, så, såg du Robert F. Kennedy juniors alltså, tal när han, när ja. han, uh, när han uh, sa att nu avbryter jag min kandidatur och jag endorsar president uh, Trump. Alltså, man säger, han har ju varit president så att, uh, Trump, så säger man. President trump. Men uh, han tog upp folkhälsa som... Han har ju också fått löfte av Trump om att Trump vinner ska få jobba med folkhälsa. Bland annat bättre skolluncher, alltså mm. ta bort processad mat, ultraprocessad mm. Processad mm. mat och ge barnen vettiga skolluncher och sådana saker. Det kan ju också kallas vara folkhälsopolitik, men är det sorterade in för dig under dumma pekpinnar som vi ska undvika eller någonting bra? Jag kan, jag kan jag säga slänga på det att det kan faktiskt... Jag tycker det är lite undligt att är så viktigt det som det ändå är med det vi stoppar i oss så kan man ju tycka att det inte är lite konstigt att politiker pratar så lite om det eftersom de lägger sig i våra liv på så många andra plan. Och här är det ju ändå relevant att, att, liksom så att säga bana väg för, för bättre hälsa. Men... men... Nej, nej men jag, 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 som, som jag kanske var inne på så, så eh, problemet med folkhälsopolitik och, och varför jag kallar det för pekbina- är därför att det bygger på moralism. Att för, se till att barnen får bättre mat utifrån någon vetenskaplighet är inte negativt. Det, det, det tycker jag inte. Utan, och, men jag tycker man ska jobba med, och det tycker jag väl som en generell regel, jag tror att det har bättre effekt att inte ha förbud utan att försöka eh, göra bra val eh, enklare. Ja. En av mina döttrar han gick på en friskola, ett vinstdrivet men offentligt finansierat gymnasium. Och de hade ingen skolmatsal. Och, och de var liksom 15-16-åringar då när de började. Då fick de någon slags eh, alltså mer eller mindre laddade kort. De kunde gå och handla vad de ville. På, och det, det gick att handla liksom ostbågar och grejer. Mm. Och då kan man ju tycka att om en offentligt offentlig finansierad skola måste, kan inte liksom få få schackra med barnens hälsa på det sättet tycker jag. Då man ju, alltså, om skattebetalarna är inne och finansierar en skola då måste ju skattebetalarna kunna ställa krav på vettig mat till barnen. Ja, det låter inte helt orimligt i alla fall. De ska inte i alla fall kunna gå på rasten och liksom bara ja, gå köpa ros, Men det är, det är kul bra som helst. Fast i Norge och sådana där vet jag, där är ju så de, de har ju aldrig lunch. Jag vet inte om de hade det i skolmatsalen heller. Utan då har man med sig en macka till Ja, men lunchen, de är lite speciella där, norrmännen. Och de är ju, åtminstone om man tittar på vinterros. Äh, ja, faktiskt. De, det, det, de är nu numera det ganska bra. För, bra ja. de, de är rätt bra äh, på vinterros. En, en parentes förresten. Vet du hur många medaljer Finland tog i OS i Paris? Nej. Gissa. Det, det, nu sätter som mig på, här, ingen aning, jag vet inte. Äh, 12 Det är helt bisarrt, men Finland tog noll medaljer i Sommaros nu. Noll? Ja, alltså det, alltså, det är helt bananas. Alltså. Oj. S Sverige och Norge var ju bra. Vi, vi var något för vi hade fyra guld som Norge. Eh, Sverige för, men, men vi hade lite fler liksom, silver och bronsskrammel då. Men, men alltså finländarna, eller finnarna, Finnpajsarna, vad man nu ska kalla dem. Noll medaljer. Mm. Men dom de vann, de vann eh, finkampen nyligen. Ändå. <rör> Både damklassen mm. Mm. och ja, ja. Ä, damkampen det här. herrkampen. Ja, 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 jag, jag tycker de var värda i alla fall någon medalj. Sen finns det ju faktiskt ett väldigt väldigt tydligt förslag som, som ju till och med har genomförts i vissa länder. Det är ett tydligt ord, alla förstår vad det innebär. Sockerskatt. Mm. Eh, och det är ju någonting som har växt fram som idé utifrån att när man identifierat ohälsa och kronisk ohälsa och, och liksom fetma, överviktsepidemi som har dragit över stora delar av världen från, låt oss säga, 80-talet. Men, men det är lite olika på olika ställen. Men man kan säga att det har ju förknipats av många debattörer och, och forskare med eh, en ökad sockerkonsumtion. Mm. En ökad konsumtion av eh, snabba kolhydrater, en ökad konsumtion av processad mat och, sådär. Mm. och, sådär, och så där. finns det ingen superenighet om det. Och sådär. Men sockerskatt, vad säger doktor David? Ja, det, ja det, det har väl visat sig vara rätt svårt med sockerskatt. Man har haft det både i Norge och Danmark. Ja? Jag vet inte hur det har fallit ut riktigt. För jag har hört en del kritik mot det, att eh, det är svårt och eh, det är rätt lätt med lite loopholes och så. här. Så att, ja, jag är väl i grunden ganska negativ till den här eh, bestraffningspolitiken. Eh, och eh, sen tror jag väl också att den drabbar ju kanske då de mindre bemedlade. För det är ju lite sådär eh, när, när, när det är riktigt dåliga tider då, då, då svälter de som har lite mindre pengar. Medan i Island länder så tenderar det ju att vara att de som har lite mindre pengar är de som går upp i vikt för de äter sämre mat. En lite rolig effekt av norska införandet av sockerskatt. Jag vet faktiskt inte om det finns kvar men då svenska gränshandlare sa att nu mm. får vi sälja ännu mer godis till, till mm. våra norska grannar. Jag, jag kan inte säga att jag har närstuderat den uppföljningen men jag vet att det finns alltså, fullständigt seriösa uppföljningar av den danska sockerskatten. Där man kom fram till att alltså, sockret, sockerprodukter blev ju dyrare. Och då la lite fattigare danskar mer pengar på de här produkterna. För de ville ha dem och hade då mindre pengar ja. över till ja, grönsaker och sånt. Jag, det var det jag var inne så, på. Att de så fick att... alltså sämre sockerskatten mm. gjorde alltså att totaliteten av om mm. vad de åt blev sämre. Mm. Och det är väl där jag är väldigt negativ till den här typen av... av äh, äh, alltså, för att man ska införa någon form av förbud så måste det vara genomförbart så tillvida att äh, det inte får andra se. Jag kan se potentiella loopholes här i jättemånga sådana när det gäller sockerskatt. För att socker är liksom... Det, det, för det första, vilka, vilka socker är det man ska skatta? Jag menar det finns socker i, i i frukt, det antar jag då att den inte ingår. och Det finns socker i naturlig mat och det finns druvsocker, det finns fruktsocker, det finns eh, mjölksocker, det finns eh, sackaros, eh, maltsocker. Liksom, det blir väldigt, väldigt, väldigt svårt. Ja, och godtyckligt kan och, man också och och säga. Väldigt godtyckligt och därmed så tror jag att det är inte rätt väg att gå. Och jag tror generellt sett förbud det är typ arsenik och kadmium och rökning kanske. Alltså det, man ska alltså vara lite försiktig menar du med kungschampinjoner som är så goda. De, de, de tar nämligen upp väldigt mycket kadmium. Ja, och det, är det visste samma. du inte. Du vet, du visste nej, inte David. Det, visste, det visste jag inte. Men jag vet att det var snack om arsenik i riset vilket är trams. Ja. Och, och det är också så här, det, det är som det första man läser när man läser Toxikologi, alltså lära om gifter, det är att allting är giftigt, det är bara frågan om dosen. Eh, och Det inkluderar vatten, är jättegiftigt om du dricker 14-15 liter per dag, då, då kommer du dö. Eh, och det, det finns ingenting som inte är giftigt i, i rätt dos. Och det är också tramset med när man ska hålla på, jag läste häromdagen att de, det innehåller massa spårämnen av allt möjligt. Då. Jag tror Det hade också med i någon bok, med Margot Wallström som varnade då när hon var EU-kommissionär om... Att maten innehöll en massa olika då, tungmetaller av olika slag. Men grejen är att det, det är knappt spårbara mängder. Och det, på samma sätt som att allting är giftigt i rätt dos så är det så att är det tillräckligt låg dos så har det ingen betydelse. En lite lustig grej med vattenförgiftning, jag nämner det här panketis, jag vet inte om vi har snackat om det i podden. Men... Eh, fram till 80-90-talet händer det ibland i här stora maratonlopp och sånt där. När, när, alltså många är med och, och, och så kunde det vara väldigt varmt. Och, och, och så kommer någon stackare staplandes eh, fullständigt utmattad utmatt, mot mållinjen. Och så tänker man sig att den här personen behöver vatten mm. omedelbart. Så häller man i personen massa vatten och personen dör. Mm. För att eh, den här vattentillförseln urlakar så att säga salterna i kroppen. Det, det, det är, de här... är därför vatten är giftigt i, ja. i, i höga doser. Därför att du, behöver, du, du får helt fel saltbalans i kroppen. Ja, för det, och det är ju natrium, kaliumbalansen och mm. sådana saker som driver utbytet mellan celler som vi gör att, alltså att, så att, mm. så att eh, energi kan produceras. Väldigt kort sammanfattat. Sen så det här med socker då som vi... Just att du räknade upp massa sockerarter och många, de är ju väldigt li, funkar likadant i kroppen. Allihopa bryts ner till druvsocker. Ja, sen, en... sen är fruktos har en annan... Lite annorlunda. Ja, den, mm. den, den bearbetas i, i levern och så. Men mm. i alla fall så om man tar då det naturliga socker som finns i fruktjuice. Versus det tillsatta socker som finns i läsk. Det funkar på samma sätt i kroppen. Mm. Det vill säga sockret i läsk är liksom inte i sig nyttigare än sockret i Coca-Cola. Däremot så får du ju man, man får ju med du sig lite... Du menar sockret i, i juice är inte nyttigare? Utan det är, du sa läsk. Alltså sockret i juice är inte nyttigare Nej. än sockret i läsk. Nej. Nej. Eh, och, eh, däremot så, så det sockret i, i, i juice det ju av lite mer vitamin och grejer. Så är det, men men det är själva, alltså sock, själva sockrets det, påverkan det, det, på kroppen. Det, det är kroppen. ju som folk som hellre i juice och tror att det är nyttigt. Det är mm. som att dricka läsk. Men doktor David, är det någon, du är ju lite dissig här, kanske du menar jag på alltså, den här idén om att bedriva folkhälsopolitik. Är det någonting som någonting du, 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 du slår ju det, gärna på trumman för det här med att snus ska substituera rökning. I ja, men jag, jag men, men har, har du någon annan... Om du ska gå och demonstrera nästa första maj för något folkhälsopolitiskt förslag. <laughs> det kan jag inte se dig göra men är det någon, någon, någonting som man faktiskt skulle kunna. Någon värja man ska vifta med lite grann. Ja, man ska äta lite blandat. Och man ska äta... Eh... Ja det var kostråd. jag tänkte på, på, på politisk nivå. Alltså, att folk... alltså Folk, Nej, men information alltså, och en ödmjuk information inför att det här är så här vi uppfattar läget, det här kanske är bra. Alltså att man inte kommer med pekpinna ni ska göra si och så, och att man är väldigt dogmatisk. Utan att man från myndigheters sida, och jag tror också att människor kommer ta de här kostråden mer på allvar om man är, håller en lite ödmjukare hållning. Och och eh, transparent att det här kan komma att ändras men vi har varit, om man säger politiker, vi har varit i kontakt med, eh, med vetenskapliga rönen som vi, som vi tolkar det utifrån de experter vi har pratat med så vore det här kanske nyttigt och bra. Eh, men vi vet inte så mycket. Alltså, alltså en ödmjuk hållning i det här så att det inte blir moraliserande. Och ett perspektiv bra. vi inte har nämnt här egentligen det är att det vi äter och dricker det handlar ju faktiskt också om, om att eh, det finns kulturella aspekter på det. Det kan handlar, handla om att vidmakthålla traditioner. Det är gemenskapen kring, kring ett ätande vid borden eller någonting. Och det är den rena njutningen av eh, prinsesstårta eller eh, såna ja. här röda Ferraribilar eh, eller eh, ja, men, ja. annat. annat typ onyttigt, men det men, är det, det men, är som njutning men du, helt enkelt. Du inledde ju med att ställa frågan om, om flipp eller flopp döden. Jag, och jag skulle ju egentligen vilja kontra med att mycket av de råd, eller så här, varför jag finner det här vara moraliserande, det är ju att livet är ju inte en tävling i hur länge du ska leva, utan livet ska ju vara trevligt under tiden och att man kan inte glömma bort det. Alltså att det finns inget självändamål att leva ett pissliv tills man är 95. Det är bättre att leva ett bra liv tills man är 60. Man ska lägga liv till sina år snarare än år till sitt liv. Mycket bra sagt. Ska vi säga så doktor David? Det ska vi.